Hej och varmt välkomna ska ni vara till Frihetsnytt med mig, Viktor Eriksson, och till den tredje delen i vår serie om World Economic Forum, som vi håller tillsammans med experten Hans Eriksson. Varmt välkommen. Tackar. I det förra avsnittet så gick vi igenom maktstrukturen inom World Economic Forum. Vem som styr vad, vem som gör vad och hur hela spindelnätet av strukturen ser ut. Idag kommer vi att gå igenom lite mer i detalj på ett specifikt område inom World Economic Forum. Det som några av er känner igen som Agenda 2030. Men som har dykt upp under lite olika namn de senaste åren och som figurerar på lite olika instanser. Och det är detta som Hans nu idag kommer att presentera djupare i. Så vi drar väl igång. Ja? Mm. Jo, då är det ju så här va? att om man ska beskriva kopplingen mellan World Economic Forum och eh, FN så får man egentligen gå tillbaka till eh, 20... Ja, ne, 28 egentligen. Eh, och framåt. Då. Därför att det var då man såg att eh, FNs generalsekreterare då började på engagera sig, och då var det ju Kofi Annan. Va? Och då såg man att... Då kan man se att han började engagera sig. I, och Han satt bland annat med i styrelsen för World Economic Forum. Så då började det här samarbetet att ta form. Men när det blev riktigt officiellt, det var ju i samband med det avtal som World Economic Forum slöt med FN 2019. Men en, sak som, och det kommer vi till, men en sak som är väldigt viktig att hålla ihop med FNs koppling World Economic Forum. Det är den internationella status som, som World Economic Forum fick av de schweiziska myndigheterna 2015. Och vad innebär då internationell status? Ja, det innebär att, att World Economic Forum får en internationellt erkänd status som är att likställa med till exempel Röda korsets, Internationella olympiska kommittén och även i viss mån FN själva. Det här är väldigt viktigt det här avtalet. Det är något som Klaus Schwab titt som tätt framhåller att det är med hjälp av det avtalet och FN-avtalet 2019. Det är på, på så sätt som han har kunnat bilda sin eh, plattform för att vara driver i den stora transitionen, samhällsomvandlingen, som nu pågår. Va? Eh, och Vad man också kan säga i koppling till 2005 så får man egentligen gå tillbaka till 2028, ja, egentligen. Och framåt. Då. Därför att det var då man såg att FNs generalsekreterare då började på engagera sig. och Då var det ju Kofi Annan. Va? Och då såg man att... Då kan man se att han började engagera sig. och Han satt bland annat med i styrelsen för World Economic Forum. Så då började det här samarbetet att ta form. Men när det blev riktigt officiellt, det var ju i samband med det avtal som World Economic Forum slöt med FN 2019. Men en sak som och det kommer vi till. Men en sak som är väldigt viktig att hålla eh, ihop med FNs koppling World Economic Forum. Det är den internationella status som, som eh, World Economic Forum fick av de svenska myndigheterna 2015. Eh, då är ju det ett eh, samarbetsavtal kring Agenda 2030. Eh, och Med fokus på implementeringen av Agenda 2030. Eh, och Det var sannolikt, bakgrunden till det var ju sannolikt att dels ville Klaus Schwab ha en annan plattform, en annan kanal ut med sina, eh, sina agender och sin agenda och, och sin policy. så att säga. Va? Men det var ju sannolikt också ett sätt, när de började se att eh, skulle de hålla 2030-målet, va? då var det trångt om tid. Va? Så de börjar se det redan 2019. Ja. Jag måste fråga här, är att det står ju också vision 2030 och Agenda 2030. Vision det är ja. World Economic Forums och agendan det är FNs. Ja, vision 2030. Mm. Den har funnits sedan 2016 inom World Economic Forum. Så de har haft en egen visionsagenda till 2030. Eh, sen kom då, eh, Året innan, då, 2015, då kom ju Agenda 2030 i FNs regi. Va? Och, eh, om vi uppehåller oss lite grann på det här avtalet då, va? så är det avtalet intressant, för att det är fem, sex stycken punkter i det här avtalet. Va? Och det första var ju att de skulle säkra finansieringen av eh, införandet av Agenda 2030. I syfte att må, nå de här eh, SDG-målen, Sustainable Development Goals. Då. Eh, som vi gick igenom i förra avsnittet. Ja, som vi gick igenom i förra avsnittet. Va? Så att, det, finans, att säkra finansieringen av det, det, var, det är punkt nummer ett. Då, va? Sen var det ju givetvis då att eh, sluta upp eh, bakom klimatförändringsmålen, det vill säga ansluta till Parisavtalet och de här 1,5 graders höjning av, av temperaturen, då och medeltemperaturen. Och det är i syfte att kunna nå målet om att vara ”net zero”, som de kallar det för. Att de ska vara CO2-neutrala till 2050. Så det är nummer två. Nummer tre är, innefattar de globala hälsofrågorna. Och där kommer sådana här saker som WHO-treating in. Det kommer in de globala vaccinationspassen som nu är under framtagning. Och sådana typer av frågor som är direkt kopplade via WHO som organisation. Då. Och sen fyran, det är den viktiga punkten i det här. och Det är digitalt samarbete och i det lägger de digitala identiteten, den digitala plånboken, de lägger CBDC, alltså de, den nya sortens av poletter som de vill ha in för att ersätta de nationella. Det – Det som brukar kallas för social kredit? – Nej, det är det inte riktigt. Den sociala krediten är lite annorlunda. Men det är så, sån typ av digitala frågor. I den punkten ligger också ett, ett väldigt stort åtagande. De vill satsa på ungdomarna. Va? och De har förbundit sig i det här avtalet då att förbereda, som de kallar det för. Förbereda 1,8 miljarder ungdomar inför den stora transitionen. Vad är det tänkt att de här ungdomarna ska göra, eller deras roll? Ja, det är ju sannolikt att de ska, de ska bli anhängare i sin förlängning. De ska de bli anhängare av alla idéer kring den stora transitionen. Och de ska supporta den. Och ett tydligt exempel på hur de driver det här, det är ju inom ungdomsorganisationen eh, inom World Economic Forum, som heter Global Shapers. Eh, och det är en organisation som idag omfattar över 10 000 ungdomar runt om i världen i 450 olika storstäder i över 150 länder. Va? Eh, och, och vi har ju sett exempel på här i Sverige Eh, där de har legat bakom eh, Friday for Future-demonstrationerna, Gretas eh, demonstrationer bland annat, i, utanför eh, riksdagshuset. Va? Eh, så att, eh, det, det är den typen av eh, propaganda som, propagandakanal som de, de vill De säljer använda. in det som något väldigt hippt och eh, något ja, som och, ungdomar lätt hoppar på men som ja, kanske inte har något riktigt djup. Nej, och som de egentligen inte sannolikt, många av dem, har kunskapen om vad det i förlängningen innebär. Va? De ser bara själva demonstrationen som en... en men det finns många andra. andra. Och det, det mest eh, flagranta som eh, exemplet, tycker jag, det är eh, vid Davosmötet i år. så var ju prins Daniel eh, där. Va? Eh, och, eh, han, där pratade de ju om hur de ska utnyttja eh, just eh, gym för att få ut deras propaganda till, eh, till ungdomar. Va? Eh, och, och det är, ju, det är ju ytterligare en kanal. Va? Och Sen var det jämställdhet och kvinnors makt, som är en paradgren inom FN, och utbildning och färdigheter. Ska man säga att det här är lite som en slags metoder eller de, för att nå de här målen för 2030? Ja, det kan man göra. Därför att de här två avtalen, nu, både det 2015 att de blir internationell organisation och FN-avtalet 2019 eh, har ju gjort att de har kunnat få den här rollen att bli den officiella eh, utbäraren av den stora transitionen. Va? Eh, och, eh, det, är ju, det är en väldigt viktig plattform för honom, eh, för Claude då att kunna agera utifrån. Eh, och det var ju i samband med att han fick det här avtalet, och året efteråt det var ju då han proklamerade the, ”the great reset”, som det då hette. Va? men som de nu väljer att prata om som den stora transitionen. Va? Eh, och eh, det var det som låg bakom att de kunde ta det steget eh, med eh, att starta igång den stora transitionen. Och hur går det här, om vi säger the great reset eller the great transition, hur går det ihop tillsammans med Vision 2030 och Agenda 2030? Ja, det, det gör det på ett bra sätt. Va? Man kan säga så här att först och främst om man tittar lite tillbaka på, på det här. så Som jag tidigare nämnde så redan 2008 så börjar man i samband med millenniummålen så, så ser man kopplingar mellan World Economic Forum och FN. Och jag är helt övertygad om att de har haft en betydande eh, roll inför under utarbetningen av Agenda 2030 fram till 2015. För Det kan man se exempel på. Va? FNs generalsekreterare Kofi Annan han kom in 2029 i World Economic Forum styrelse. Han efterträddes ju av, av um, Ban Ki-Moon, som också hade en väldigt framträdande roll i det här. Va? Och det här tillsammans visar ju då att, att samarbetet mellan Klaus Schwab har länge strävat efter sannolikt att få FN som en kanal eh, ut med hans idéer. Eh, och Det här ser man ju även där han har använt eh, EU som en kanal ut för den Europeiska unionen. Va? Men nu vill sannolikt så, såg han en fördel med att kunna få ytterligare en kanal ut via FN ut i eh, världen va? med sina idéer, och få ett globalt perspektiv. Va? Eh, vad man också kan, det, det som styrker det här också, det är ju... 2012 så kom Klaus Schwab ut med en bok som är tämligen Eh, okänd. Eh, re of Europe, heter den på engelska. Eh, och den där boken va, det, den var i mångt och mycket, tror jag, en, en, ett försök att kunna eh, få till stånd ett Europas föränta stater. I form av att man skulle ha en monetär union, att man skulle få ha en skattemässig union, att man skulle få en politisk union inom Europa. Va? Och Det är det han skriver om i den här boken. Va? Och Då gick inte det där fullt ut så bra. Va? för att Jag tror att han var för tidigt ute Helt enkelt. Det, förutsättningar inom EU fanns inte riktigt då för att bilda eh, Europas förenta stater. Men att det var hans mål med boken att, under, att eh, i den riktningen, det är helt klart. Och Det jag. var därför som den drogs tillbaka? Ja, drogs tillbaka. Den, den, den finns ju fortfarande omnämnd på World Economic Forums sajt va? om man letar lite. Va? Men, det är ju inget som går att köpa. I, jag har inte hittat en, att den går att köpa i Sverige till exempel. Va? Men finns den att köpa någonstans? Ja, Nå, det vet jag heller inte. om den finns Men den har en väldigt låg profil. Va? Så att jag tror att han fick mycket kritik eh, för den där boken eh, inom EU. Det är min eh, åsikt. Va? Och då var det naturligt för honom att, att eh, ta steget till det globala eh, perspektivet istället då, va? Eh, och det, det är så som eh, man kan se att det knyter samman till FNs agenda Eh, 2030. Så att, eh, fram till dess var han fokuserad framförallt på Europa alltså. ja, det, och sen ja. gick han ut, utöver till att fokusera på globalt? Ja, globalt det var ju redan 87 så gick han ju eh, globalt och då pratade han ju om att han skulle att de var tvungna att erkänna att de var en global organisation och så vidare. Eh, så det hade han redan gjort va? men däremot så är ju Ja, det här var ett försök helt enkelt. Va? När sen eh, 2020 när eh, The Great Reset eh, proklamerades av han själv, Claude Schwab själv, av eh, nuvarande kungen av, av eh, United Kingdom, prins Charles då. Eller kung Charles den ja, tredje ja. som han nu heter. Och av FNs generalsekreterare, IMF-chefen och även ITUs UT-chefen Barrow. När de eh, proklamerade The Great Reset då hade han lyckats med att lägga grunden för eh, nästa steg i den här utvecklingen. Och det var ju då när de började prata om eh, Our Common Agenda. Va? Och, eh, det man kan se då, det är att World Economic Forums bidrag till enligt det här avtalet 2019 World Economic Forums bidrag, det var deras vision 2030. Och Det roliga i det här, när man tittar på det, det är att den visionen den, eh, den är ju kändare egentligen än här Common Agenda. Därför att det är den visionen som den eh, formulerades redan 2016 inom World Economic Forum. Och det är där vi har de här eh, teserna om att vid 2030 då ska vi inte äga någonting men vi ska vara happy och mm. så vidare. Va? Och det var i form av åtta punkter då som, eh, som eh, beskrevs då hur situationen skulle vara 2030. Jag måste bara fråga, det som är under till där, är det Agenda 2030? Ja, det är Agenda det, 20, FNs, det, och det. Det de har gjort då, det är att de har smält samman de här två eh, agendorna egentligen. World Economic Forums agenda 2030 vision med United Nations agenda 2030. Det är det de har smält samman till den nya agendan som, de, som är i Sverige är tämligen okänd. Va? Eh, men eh, det är den de har smält samman och det är den de nu jobbar med för att implementera. Det här kanske är lite väl mycket av en detaljfråga men vad var det som skilde dem åt primärt? De här ja, två? Det, det svarar ju FN-chefen på och, och även eh, de, grunden för att de kom fram till det här. Det var ju två då. Det, det ena var att eh, de inte såg det vara möjligt att lyckas med Eh, tidplanen för Agenda 2030. Det vill säga på de nu idag då, sju, sju återstående åren så, så lyckades, tror de inte att de lyckades med det här. Va? Det andra motivet det var ju från Klaus Schwabs sida, att i och med att han fick till stånd den här agendan då, då kunde han trycka ut sina idéer eh, i, i, via Agenda 2030 och då bilda den här nya förminskade agendan i antal huvudmål. Och Här ser vi de olika områdena som det ska appliceras på. Ja, det är först Agenda 2030, den, de här färgglada, 17 delmålen som vi känner dem eh, och 169 delmål. Och de, Ur de, eh, den målbilden så har man sen tagit ut en spetsigare agenda med ett mindre innehåll. Som man då kallar för Agenda 2030. Det är så man ska se det. Va? Eh, och, så det här var ju ett smart sätt för, för eh, Klaus Schwau att kunna få ut sin agenda genom det här. Eh, vad man också kan eh, säga det är att den här 2030 visionen den har bytt, eh, den har bytt skepnad på de här åren från 2016 och fram till 2021. Genom att nu handlar det bara om att, eh, att World Economic Forum ska bidra med teknologin. Eh, komplettera Agenda 2030 med teknologin. Eh, för att... Eh, alltså, pratar vi då om kunskapen eller nej, rent fysisk teknologi? Fysisk teknologi, va? och det säger även FN-chefen. Han, han säger det här i, sen 2021 då när det här annonserades. Då. Då, då fokuserar han på att det är den tekniska innovationen som krävs för att uppnå eh, Agenda 2030. Det är eh, det ska World Economic Forum bidra med. Och där har vi alla de här, den teknologi som vi idag känner som den digitala identiteten och eh, den digitala plånboken och allt det här som vi har pratat om tidigare. Det är det som ligger till grund för det här. Det, för man sa att det fanns hål i den här agendan, Agenda 2030. Eh, att det fanns eh, saker som var tvungna att eh, överlappas. Och Går man idag in och tittar på till exempel eh, eh, Agenda, hur det här eh, samarbetet kring Our Common Agenda, hur den beskrivs på World Economic Forum, så skriver man i tydliga ordalag där va, att, att eh, de här målen, SDG-målen och Agenda 2030, är inte on track. Va, därför att eh, de kommer inte att klara att eh, få in alla dessa förändringar till år 2030. Eh, och Lösningen från World Economic Forums eh, sida, det är ju att man säger att eh, av de här eh, 17 målområdena i Agenda 2030 och dess 169 delmål, så säger World Economic Forum att 70 procent av dem ska man kunna lösa med teknologi. Och det är från AI-teknologi och digital identitet och allting, microchip och... hit och dit och allting. Va? Och det är rent absurda Eh, exempel på hur man ska använda teknologin för att stoppa hungern i världen och, och så vidare. Så det är ingen slump att vi nu har sett en explosion i rapporter om AI Nej, och är intresset för AI? Nej, det är det inte. Det är det inte. Det, det, det är, som exempel den här Chatt, eh, GT, eller vad den GPT. Heter, GPT, den, den finns ju, eh, Han eh, grundaren av det, han var ju i World Economic Forum för två år sedan och presenterade alltså, det är ingen, Det är ingen konstighet. Det lustiga också är att, att under de senaste tiden så även FN, om man går in på deras hemsida, så säger även FN att de inte kommer att klara Agenda 2030 tidplan. Om inte man går via den här nya agendan, då, sen 2021, Our Common Agenda. Så att, med tanke på vad som till exempel försiggår i Sverige va, där kunskapen om den nya agendan, ag Our Common Agenda, är minst sagt liten. Eh, och eh, att hela myndighet sverige på regioner, på statlig förvaltning, eh, kommuner, alla sitter ju och jobbar med att försöka att få in Agenda 2030 i sin verksamhet. Va. Det som jag får det här är ju att det är eh, World Economic Forum som driver det här ja, och att FN och mer hakar på. Ja, ja det, det man kan ju verkligen undra om det är FN som driver det här eller om det är World Economic Forum. Jag tycker mig se många exempel på där det, det är World Economic Forum som är den drivande partnern i det här. Va? Och Vem är då egentligen som leder FN och så när, när, när en sån här aktör kan driva på? Så, ja, det, det, det är en bra fråga. Va? Men eh, helt klart är att eh, World Economic Forum har en väldigt eh, framträdande roll i Eh, att både få fram eh, Our Common Agenda och även få delar av Agenda 2030 att bli verklighet. Va? Eh, därför det ligger i... Och det säger FN-chefen också. att Han berömmer ju Klaus Schwab för hans eh, drive i det här och eh, hans förmåga att, att kunna eh, driva igenom det här. Va? Eh, så att eh, det är ingen... Eh, det, jag tror att man kan ha fog för att säga att det är World Economic Forum som driver FN och inte tvärtom. Eh, om man sen går in och tittar på den här Agenda, Our Common Agenda. Då, som, eh, så är ju det en mindre Agenda 2030 men spetsigare kan man sammanfatta den som. Eh, och istället för 17 målområden, så har man i den... Eh, ja Man hade 12 områden, och nu är man ner i 11 områden egentligen som man fokuserar på. Va? Eh, och Alla de här områden det är ju med klassiga, eh, benä liksom formuleringar. Man ska inte lämna någon bakom. Eh, och det, Man ska bygga trust. Och det, det är väldigt flashiga formuleringar. Va? Du använder uttrycket ”teknokratisk ulv i fårakläder”. Ja, ja det är det jag tycker man kan se det. Va? Därför att här har, i den här eh, agendauppsättningen så har ju verkligen eh, Klaus Schwab fått, med, eh, fått gehör för sina idéer om att 70 av 169 delmål kan, kan ersättas av teknik. Va? Eh, så det är en teknokrati som eh, man kommer att föreslå här. Eh, och, eh, den, den är ju null vid ulv Därför fårakläder. Jag tror inte att eh, folk i gemen och även makthavare i, i mångt och mycket inte förstår konsekvenserna av den här ulven när det sätts i, i sitt sammanhang. Va? Saker som personlig integritet och så vidare, det kommer ju nästintill att försvinna. som jag ser det va? Eh, Och eh, den här finns ju då... Jag har en liten fråga bara. på mm. punkt. Det står “Upgrade the United Nations”, alltså mm. uppgradera FN. Vad, vad innebär det egentligen? Ja, det är ju att man vill uppgradera FN till ett eh, man kallar det för FN 2.0. Eh, till Ett exempel på vad man vill eh, åtgärda då, det är den handlingsförlamning som finns i säkerhetsrådet. Där, där en part kan så att säga, stoppa den, lägga in sitt veto och stoppa den andres förslag och så vidare. Och Det där vill man ju råda bot på genom att omformulera regelverket för ett sånt. Det är det ena. Det andra är att man vill ha en mera global styrning. Och Traditionellt sett, när vi har tittat på hur FN-resolutioner och sånt har formulerats, så är det ju mångt och mycket om att man gör uttalanden, och det är upp till medlemsstaterna sen att, att haka på och införa det i, i den mån de kan och vill. och så vidare. Men jag tror att det som är deras ambition med det här att uppgradera FN till 2.0 det är att man ska få en global styrning av, av hela världen. Och Det är väldigt tydligt i, i vissa formuleringar. De här 11-12 målområdena de har ju brutits ner då i, i vad man kallar för eh, skarpa förslag. Eh, det är ungefär 80 förslag inom de här områdena som, som man då har formulerat. Eh, och de kan sammanfattas i de här eh, 11 olika områdena som det nu är. Då, det, det är ett nytt socialkontrakt. Eh, man ska ha en bättre respons för globala eh, chocker som man säger och då exemplifierar man med ja, Vi gick igenom det i förra avsnittet. Ja, ja. och Det, det finns en, annan, en mängd andra saker som bland annat då att man ska ha eh, avtal om den yttre rymden som är eh, ytterligare ett område som de vill eh, kunna reglera. Va? Det låter som att gå tillbaka till kalla kriget på 60-talet. Ja, eh, även om de har en ny agenda för fred, va, är ju punkten 9 i det här va, som man vill föra ut. Eh, så att eh, det här är, eh, ja, det är stora steg det här. Men det är mindre till antalet och det är spetsigare förslag. Men du skriver upp att 17 blir 11. Är ja. det har funnits 17 punkter tidigare? Nej, alltså, Agenda 2030 hade ju 17 målområden och 169 delmål inom de målområdena. Det är de nu som har blivit 11 målområden. och Sen hur många såna här skarpa eh, förslag som inkluderas, men idag är det ungefär 80 stycken. Eh, det får vi väl se under tiden det här framarbetas. Eh, och eh, Vem är det då som ska sjösätta den här Our Common Agenda? och som redan har startat i februari i år. Och det är heller inte många som vet om att den här sjösättningen har redan startat, va. startat. Då kommer vi till den här filuren, va? Eh, Stefan Löven. Det är han som har fått uppdraget, tillsammans med en annan kvinna att sjösätta det här. och Det ska han göra via sin position i något man kallar för HLAB. Och det står för High-Level Advisory Board för effektiv multilaterism. Och den, vad de har... Och det är Stefan Löfven ansiktet utåt för? Ja, va? det är Stefan Löfven och det, vi kommer till nästa presentation här. Va? Men det, det, det som de ska, ska göra det är att sjösätta den här, nå enighet om de här 11 må målområdena och de här 80, ungefär 80 skarpa förslagen i det här. Va? Det ska de vara huvudansvariga eller är de huvudansvariga för. Och som sagt, vad det här arbetet med att sjösätta den här agendan. Det påbörjas redan i februari i år. Va? Och Det ska mynna ut i år då, i september till ett, ett ministermöte i FNs regi. Då då man ska säga bu eller bä till de här förslagen. och Sen så ska man ytterligare ett år på sig innan beslutet kring de här förslagen. och Det ska ske vid det som man proklamerat som Summit of the Future. Som ska ske i september nästa år, 2024. Så att det är hans uppgift. Va? Och För att göra det här så, så har han då ett ett kansli, och han eh, kör det här tillsammans då med en kvinna som heter Ellen Johnson Sirleaf. Hon är före detta president i Liberia. Eh, hon, har hon är en av Klaus Schwabs äldsta Agenda Contributors. Hon har varit med inom World Economic Forum. En av Klaus Schwabs längsta Agenda Contributor. Hon har varit med ända sedan 1980 inom World Economic Forum. Hon var fredspristagare 2011 och hon har satt även i FNs, WHOs panel för Pandemic Preparedness. Alltså världshälsoorganisationen. Alltså ja, ja, deras organ då för att Ja, förbereda pandemibekämpning då under 2020 och 2021. Mitt under covids ja, högsta punkt? Ja, det är det, man ser så tydligt att alla de här grejerna de sjösätts 2020 och 2021. Va? Efter man hade proklamerat både covid-19 pandemin och även the Great Reset va. Då ser man då kommer alla de här olika förslagen och formationerna och växer fram. Och En annan kvinna man ska hålla i åtanke här, det är ju nummer två. Därifrån. Det är hon som har... Hon skrev en bok om New World Order. 24 skrev hon den boken. Hon är professor i USA, den där tjejen. Hon är även aktiv inom World Economic Forum. Eh, och Den här boken, då, New World Order, som hon skrev eh, 2004, den beskriver hur en maktordning ska kunna ske eh, från, på ett, i ett globalt perspektiv, men med utgångspunkt i nätverksstyrning. Och det är precis vad jag har försökt att förklara i den här nätverkspyramiden som vi har haft uppe i tidigare. Ja, vi hade den i tidigare avsnitt. Ja, i tidigare program, va? Och det, alltså Vad hon skriver i boken det är att man inte, det kommer inte att bli en traditionell hierarkisk struktur. Va? Medan, utan det är nätverksstruktur som ska vara den globala Eh, maktordningen framöver. Va? och det, det är det hon utvecklar. Och sen finns det då andra personer här som har eh, väldigt stora kopplingar till eh, World Economic Forum. Och vi kan se det på den här bilden som jag har ritat. Nu kan man inte se kanske namnen här så tydligt. Va? Men det visar exakt hur, alltså hur detaljerat och ja, de här maktkopplingarna är? Av de här 12 ledamöterna, på föregående bild fattades det två ledamöter. Men Eh, av de här totalt tolv ledamöterna i Stefan Löfvens och Ellens Hålab-organ så har nio stycken direkt koppling till World Economic Forum eller andra globalistorganisationer som trilaterala kommissionen eh, Madridklubben, eh, Romklubben, eh, trilaterala Et, et, et cetera, så t, så att det, det är samma, de här personerna sitter på två, minst sagt, två stolar. Va? Det finns direktkopplingar till Rockefeller Foundation också. till exempel. Va? Om man tar som exempel då, trilaterala kommissionen. Alltså de, de sitter med som i styrelserna och så. Men den är inte formellt underordnad på något sätt. Nej, eller? Det, är, det är ett exempel på den här nätverksstyrningen. Som så att de samverkar, lite de med varandra. Sam, de samverkar och, och det är ett nätverk som styr kan man säga. Och Det är ju precis så som vi ser att World Economic Forum styrs också vilket jag har försökt att förklara i den här nätverkspyramiden. Va? Att det, många säger till exempel att det är World Economic Forum som styr G20. Men det kan även vara så att G20 styr World Economic Forum i, utifrån politiska beslut och så vidare. Så att det är helt enkelt ett nätverk som, som de vill som World Economic Forum styrs utifrån idag och som de vill att världen ska styras efter 2030 via global styrning. Om man sen också tittar vidare på hur den här HLAB-funktionen som Stefan Löfven och Ellen är engagerade i hur den sponsras, penningmässigt och eh, supportmässigt så hittar man väldigt intressanta... Eh, dels är det FN, som givetvis, som eh, finansierar det hela. Va? Sen hittar man privata företag. Men sen hittar man även två svenska aktörer. Och den ena är ju Dag Hammarskjöld-stiftelsen eh, med... Eh, eh, Malmström, Cecilia Malmström i styrelsen. Hon är en av EU-kommisärerna e för detta svenska EU-kommissionären. Och man hittar även Global Challenge Foundation som är en, en ja, Stockholmsbaserad tänkarkedja på här, va? som som är med och styr. Och där vi till exempel har vd för det här är den före detta avdankade politikern S -politiken Jens Orback som driver det här. Och Vi hittar även Rockström i, i styrelsen. Så att det, är, det är väldigt tydligt hur, hur liten krets där i, i i framtagningen av världsomställningen. Det är en väldigt liten krets. Något som jag noterar som är väldigt intressant är att om vi tittar på Stefan Löfven så ser vi en ruta, Bilderbergmötena. Ja, som han... han var ju väldigt frekvent i, i Bilderbergmötena från 2014 tror jag det var, när han tillträdde. Och där har ju han, om man tittar på Bilderberggruppen, är ju en av de Uh, en av globalistforumen som är, vill också vara transparent. Så där släpper de i alla fall vilka punkter det är de diskuterar och vilka medlemmar det är som är med på deras möten. Va? Uh, och Då kan man se vilka, uh, vilka punkter som som Stefan Löfven har varit med och diskuterat. Sen huruvida han har fått en framträdande roll i den diskussionen, det kan man ju knappast tänka sig. Va? Men, men man ser i alla fall hur pass medveten han har varit om det här sen i alla fall 2013 14 eh, Så att det, det har varit svenskt engagemang i det här i allra högsta, eh, i allra högsta sak. Va? Vad man också ser, vilket jag tycker är ganska anmärkningsvärt, va, det är ju att Rockefeller Foundation är så intimt förknippat med i alla fall en person i, i den här HLAB-funktionen. Eh, så att det, det, det finns... Eh, Och det är Donald Kateruka? Ja, jag tror att han, han är styrelsemedlem i eh, Rockefeller Foundation. Eh, tror jag han är. Så att de är, Rockefeller, finansfamiljen, Rockefeller är i allra högsta grad med och håller i trådarna här för att hur det här ska utformas i FNs regi. Det kan man ju lugnt säga. De har också en tidplan som de visar på FNs hemsida. Eh, som då går ut på att det här arbetet som de säger vara inlett 2015 via Agenda 2030s tillkomst då ska mynnas ut i en framtidspakt, som de uttrycker sig. Eh, och eh, det ska då ske 2024. Eh, och eh, från det datumet och framåt så ska de alltså eh, ha den nya globala styrningen på plats och sen ska den mynna ut och verka in fram till 2030. Va? Och då ser vi där framtidens toppmöte 2022 till 2024, så nu befinner vi oss alltså mitt i en tidsperiod. Makthavarna ja. sitter och beslutar ja, om detta. Va? Ja, och det startade som sagt var redan i, i, i februari i år, det här arbetet. Va? Eh, och eh, man säger då om det här eh, Summit of the Future 2024 att, då ska eh, politikerna och makthavarna de ska besluta om den nya globala ordningen. Va? Så, att, eh, så mycket för eh, folkligt eh, inflytande över det här det räknar de väl inte med att det ska eh, ske. Va? Även om det ska finnas en viss konfirmation i de egna länderna, sen kan man ju tänka sig. Va? Men, det, det är väldigt utstakad väg i alla fall. Alltså går man in på regeringens hemsida så, ha, så står det ju klart och tydligt Agenda 2030 och mm. det ska efterlevas. Mm. Men du hittar Ä ingen information om Our Common Agenda Nej, precis. Nej, som de nu håller på att implementera. <laughs> och hur, hur är det med våra svenska makthavare? Alltså hur inblandade är de i det här planeringsarbetet eller är de bara med och ska utföra det? Ja, det, det kommer vi till i nästa avsnitt. Va? Men det man kan säga det är att regeringen i alla fall är ju i allra högsta grad involverad i hur det här ska sjösättas. Det, det är man ju. Sen för man ju inte ut så mycket ut till folket. I alla fall här i Sverige hör vi inget om det. Va? Men att, att, det, att de är involverade i det här arbetet, det är helt uppenbart. Eh, och eh, även eh, Svenskt Näringsliv och eh, massa med svenska myndigheter är ju med i det här va? Eh, som man verkligen kan ifrågasätta det demokratiska i. Va? Men det, det är många aktörer, och det kom, återkommer ju till i nästa program. Va? Men det är både många aktörer och många svenska eh, personer som är med i det här arbetet. Det, det, det är helt klart. Va? Mm. Det här, kommer, det här kan man följa om man går in på FNs hemsida och då under rubriken Our Common Agenda. Så kommer man att kunna se hur det här växer fram. Det vill säga de här 11 målområdena och de ungefär 80 skarpa förslagen. Hur de kommer att beskrivas. Och upp till idag då, per mars, så har det då beskrivits hur det nya sociala kontraktet kommer att se ut och även hur den här policy briefen då för hur man ska hantera framtida globala chocker. Det har beskrivits. De andra resterande nio områden de kommer fram till i september i år så kommer ju de att beskrivas successivt i de här så kallade policy briefs då, som är någon sammanfattning över de här policydeklarationerna. Här kan man alltså följa den här utvecklingen, hur den kommer att gestalta sig. Jag tänkte vi skulle titta på vad han själv säger om det här i en videosnutt då. Va? Och det här sa han ju redan föregående år, då, 2022, i ett annat fora som Klaus Schwab har definierat och varit med och grundat och som man kallar för World Government Summit. Världsregeringsmöte. Ja, världs ja, det är världsregeringsmötet. Va? Och det här har ju hållit på då i ett antal år. Och varje år så man, träffas man i något United Arab Emirates till exempel. va, UAE då. Som, eller i Bahrain eller något sånt. Va? Det är där man träffas. Va? Och det är ganska intressant vad han säger här. Och det, det, det man ska hålla i åtanke när man tittar på den här videon. Det är att han sa det här 2022 i mars. Och sen så såg vi vad som hände under 2022 när det gäller inflationen, när det gäller matpriser, när det gäller energikostnader och så vidare. Så det kan man ju titta på. Ja, det är väl ungefär. Ja, det sammanfattar då alltså på ett ungefär 20, Agenda 2030 och Vision 2030. Det, och framförallt då hur World Economic Forum och FN växelverkar. Ja, ja. hur de samarbetar. Och att, eh, sammanfattningsvis kan man ju säga att World Economic Forum har ett mycket stort säg i hur den här nya världsordningen ska eh, utformas. Det är helt klart. Mm. Det sammanfattar då dagens avsnitt om World Economic Forum och vi kommer komma tillbaka igen i nästa avsnitt. och Vad är det vi kommer gå igenom då, Hans? Då kommer vi att fokusera på eh, de svenska, hur det här, den stora transitionen hur den, eh, märks i Sverige idag. Och vad den, eh, vad den svenska regeringen har initierat för olika eh, utredningsuppdrag och implementeringar. Och hur även svenska myndigheter sitter med och jobbar för att Eh, lämmas in i den här stora transitionen och lite annat också. Mm. Det vill ni absolut inte missa. Men Jag vill tacka er så otroligt mycket för att ni har sett dagens program och jag tackar dig så mycket Hans för att du var med oss idag. Tack. Håll er uppdaterade så kommer vi ut med nästa avsnitt inom kort. Tack så mycket och på återseende. Gillar du det vi gör, hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519-6373. Tack för ditt stöd.